Föreställningen att troende människor är speciellt goda människor ger oss anledning att fundera på vad Gud gör för moralen. Troende själva kan anse att det finns någonting att spåra tillbaka här, att vi är goda för att Gud vill att vi ska vara goda. Men eftersom vi är utrustade med förmågan att avläsa reaktioner från våra medmänniskor så innebär ju det att vi kan resonera oss fram till vad som är god moral och vad som är dålig moral. Det är ju den här förmågan som gör att vi kan skilja de goda bibelverserna från de mindre goda. Oavsett om det är Gud som ligger bakom den här förmågan eller inte, så innebär det att Gud blir en onödig hypotes. Precis på samma sätt som vi kan förklara arternas mångfald utan att blanda in några övernaturliga väsen, så kan vi också förklara moralen utan att behöva blanda in några övernaturliga väsen. Du kanske har hört att ingenting egentligen har någon betydelse om inte Gud finns, men det saknar egentligen betydelse eftersom vi ser de här positiva konsekvenserna av våra goda gärningar utan att vi behöver tänka på att det är för Guds skull vi agerar. Och ska man vara riktigt petig så saknar vi faktiskt goda skäl att tro att Gud finns, vilket i sig själv gör det till en dålig idé att hänga hypoteser på honom.